Spara. Stånd. Stånd. Lite så. Ja, så kan jag säga.
바뀌었어. 마련해, 마련해 팔았어. 어디 해놨어? 아, 스틱레이트 스톤 들어갔다. 하나 더 빨리 해놨어. 스톤 그래서 컨트롤 해래. 눈을 봐. 컨트롤 해야 돼. 정말 box.
für die Polen dran, oder? Thank you.
Reset. Erman. Sevim Mehmet Bey. Helt fel, jag hör mig helt fel.
Menschen vor mir. Kontrollieren, Herr Gagel!
Connector! Steve doesn't hear the blasts.
kontroll och styra dem här. Spakdrift. Men vem fan? Och där! Frågorna är i vägen. Frågor är uppe. Jag måste träna på att lära mig att knappa dem. Knapp kombinationerna. Stopp. Stop.
Stop her, her. Stop.
Men vi satan kan det hele da! Slat, pisslat, hold sig da! Skræpslat, hold sig! Köp inte fake kontroller. Stopp den. Behöver viktning. Står det, behöver viktning. Behöver kalk. Tukna kalk. Så man kör fram en gång igen, viktig också. Hur är det för att sladd? Nu åker jag på den här sidan. Kan jag vända på den här sidan? Backa. Här har jag ratten, ratten här. Köp vikten ner nere då. Stopp. Ta vikten ner och köp den nere då. Stopp. Och kör med den. Så blir det behöver viktas. Stopp. Ta med den.
samtidigt som riktigt som tiden.
지금 시점 없거든. 보면 나가 막 그 소리. Decimos, decimos nosotros.